Tjena YouTube, välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi göra någonting riktigt roligt som vanligt. Det är så här att jag ska göra en tävling mellan MK7 och Combat AR. För det är de vapna som ni kan rösta på just nu i Fortnite. Man går ju till en sån här tavla och så röstar man på vilket vapen man vill ha tillbaka in i gamet. Som ni har fått testa nu över helgen. Ni har ju fått testa de här två vapna. Men jag ska ta reda på tävlingen här vilket som är bäst av dem. Men jag har min favorit ändå, oavsett vem som vinner. Men ni kommer få se mer om det i videon. Jag går igenom allting i videon också. Men tumma upp videon om ni gillar det jag gör. Subscribe jättegärna. Använd Creator Code Kebab i IT-shoppen om du vill supporta mig. Och sen kommentera vilket vapen just du vill ska komma tillbaka. Vill du ha tillbaka MK eller Combat? Kommentera det så får vi se vad ni vill. Så hoppar vi in i videon. Ha det fett. Hej. Vad kör man nu by the way? Kör man solo, build eller inte builds? Det är ju frågan. Vi kör build. Vi testar både build och inte build. Okej? Okay? Så vi ska se. Och så här gör vi för att räkna poängen här då. Då kör vi att jag får en poäng för varje kill. Oavsett. Eller när jag har taggat någon med antingen MK7 eller Combat. Okej? Okay? Så skulle jag landa och typ en shotgun och döda någon så är det ingen poäng. Utan jag måste faktiskt tagga någon med det vapnet som jag ska spela med. Har alla förstått? Dagens fråga, vad tycker ni om min skin-kombo? Skala 1-10. Är det nice eller? Jag vet inte ens vad det är för något. Är det ett vapen han håller där i bak? Den kanske inte är så nice som man ska spara den dock. Den var ju nice, men ändå inte så nice. Jag tycker vi börjar med det vapnet och hittar först, okej? Okay? Det är det första gamet då. Så hittar jag en MK först så kör vi MK först. Och vice versa. Och sen så ska man ju rösta om de här också. Så att alla ni som kollar ska ju också rösta. Alltså, Combat A här var ju faktiskt ett av mina favoritvapen. Eller det är mitt favoritvapen när det kommer till AR. Nu är jag ju van vid att inte bygga också. Så att det här kommer ju gå åt helsike. Bygger jag nu? Ja, det gör jag. Jag behöver tips och råd. Var hittar man vapnet? Är det ground loot eller är det lådor eller är det drops? Alltså det här var ju inte bra start. Noll lådor där inne. Alltid när de tar tillbaka nya vapen så är det ju alltid skitlätt att hitta dem. Utom nu när jag väl behöver dem. Ni vet vad som händer när jag behöver ett vapen. Eller hur? Det är lika med aldrig hitta. Och det är sant. Jag hittar aldrig vapen som jag behöver. Kolla. Det finns inte ens lådor. Alltså noll lådor har jag hittat. Det här är första. Där har vi MK. Okej, då börjar vi med MK. MK är tillbaka alltså. Det var inte länge den inte fanns i game. Säger ni, menar ni då att den har blivit nerfad? Har den blivit nerfad? Där har vi en. Jag har noll shields fortfarande. Jag vet inte hur, men jag har det. Ja, bollar här, det gillar vi. Nej, jag köper den. Ja, just det. Hade den blivit nerfad? Ursäkta mig. Ursäkta mig. Men var det någon som sa att den hade blivit nerfad? Det är 1-0 till MK. Var du nerf? Den har väl inte blivit nerfad? Eller? Eller var det jag som hade fett tur? Kan alla komma ihåg detta nu? 1-0 till MK. Tju! Sa det. Vi ska också se vilken som är bäst i build och no build. Respektive build och no build. På båda sidorna. 1-0 till MK. Kan man snacka med han här nu? Han säljer bollar. Jag köper dem. Det är klart du köper dina bollar. Ja, där var mer bollar där uppe. Kolla nu. Nu är vi tillbaka här i build. Okej, nu kör vi. Ratata. Kolla! 2-0 till MK. Där har vi Combat AR. Den är kvar. Okej, nice. Den är kvar i alla fall. Då är ju frågan vad man röstar nu. Men då är den kvar. Kan jag ta den och lägga in den i tält? Så att jag hittar den till 100% nästa game då. Eller är det långsökt? Vilket tror ni vinner by the way? Jag har glömt fråga det. Det är ju en tävling mellan Combat AR och MK. Vilken vinner? Jag hoppas på Combat. Han försvann. Jag måste tagga dem med, någon gång med Combat AR för att få poängen också. Kråka. Glöm inte det. Så dödar jag någon utan att tagga han så får jag inga poäng. Kan jag fortfarande triple edits? Nej. Jag kan ju ingenting längre. Det här är plan B. Kolla nu. Ja, det var min plan B. Nice plan B, Emme. Bra där. Jag ska jaga han här tills han blöder. Där taggade han med MK. Kan man inte paja hans hjul eller? Visst pajade, taggade han med MK där. Alltså vad kör han Battle Bus för? Jäkla fegis.
Nej, det kommer någon annan sno min kill. Alltså, dö! Jag behöver bara ända här med vilket vapen som helst. Ja, kolla nu. Buildingen tillbaka. Så ja, building is back. We love it. I don't care. We love it. I don't. Herregud. Jag vet inte om jag ska skratta eller gråta. Men det där är ingen poäng. Ingen poäng för att jag har inte haft MK än. Så att det blir inte 2-1. Combat menar jag. Jag har inte haft combat. Där har vi combat. Jäklar vad konstigt det ser ut. Det ser ut som en lång. Mycket längre nu va? Så lång var det ju inte innan. Var den så lång innan? Den ser längre ut på typ. Eller var det så länge sedan jag såg den? Fan vad nice. Okej, så jag får från en 0 poäng. Nu ska vi testa denna då. Är den precis. Ja, bollar. Är den precis lika bra som när den var fanns förr i tiden? Okej, vi har 1-0 där. 2-1 menar jag. Men en poäng till MK. En poäng till MK. Kommer någon ihåg nu? 2-1. Vi ska testa. Det här är första gången jag använder denna säsongen. Men i den förra säsongen då när denna fanns. Eller förförra. Eller förförra innan dess. Om jag siktade in och sköt. Om jag skjuter här nu och bara skjuter. Så ska min rekyl komma upp till taket typ. Så vi ska se hur långt upp den går. Okej. Så den har blivit nerfad. Eller har den blivit. Har den blivit. Vänta, ja det är det jag börjar fundera på. Är detta en nerf eller är det en buff? Det är väl en buff. Den har blivit buffad. Den har inte blivit nerfad. Om den inte tar mindre. Fan med. Jag ville att den skulle vara svår att använda. För nu kommer ju alla noobs kunna använda denna. Innan kunde ju typ inga noobs använda denna. Det här ska bli intressant. Dock så vill jag ju gå och rösta på detta vapnet. Men har de tagit väck röstningsstationerna nu så vad gör jag då? Är resultatet redan avgjort? Frågan är om de har gjort det redan. Eller om de kommer. Ja, det för. Där har vi något. 0405. Vad betyder detta? Det är Moses kod. Kan de Moses kod eller? Wow, vad lätt denna var att sikta med nu. Holy macaroni. Vad lätt denna var att sikta med. Ja, det var inte Moses kod. Det var datum. Det var alltså inte Moses. Vet ni vad Moses kod är eller? Men alltså, fan vad nice att spraya upp alla mina skott. Nej, han här ska ju dö. Åh, vad detta blev jobbigt nu. Ska den sprängas eller? Han är taggad med MK. Men alltså, ladda! Just det var det det var. Det är nice att se och ladda. Det känns som man laddar, men den laddar inte. Känner ni igen det problemet eller? Ska vi se här om jag kommer ihåg hur man gjorde detta. Jag har typ inga skott nu, för jag skulle spränga hans jäkla stridsvagn. Eller hur? Varför sprängs den inte? Åh, vilken jäkla chicken. Jag vill tillbaka till min. Nej. Jag vill tillbaka till min sån tavla. Åh, den är så nice. Vi drar. Jag har ingen mats. Inga skott. Ingenting. Inga heals. Ingenting. Här är ju rip. Jag hann inte ens kolla på tavlan. Jag är så ovan med allting. Kan inte jag bygga koner eller? Varför kunde jag inte lägga någon kon där? Man måste farma nu. Alltså jag föredrar ju mer när man inte kunde bygga. Ärligt talat. Varför la de tillbaka builds? Kan de berätta det för mig? Jag hittar inte en slådjäken. Oh my god, jag känner mig fett. Alltså riktigt jäkla dålig. Ni ser ju. Där har vi en kill med den. Så ja, 2-2. Nice. Okej, jag känner mig ändå bra. Kom ihåg detta nu, 2-2. Så jäkla dåligt känner jag ju mig inte som. Kan jag fuska? Ja, nu har jag skott med. Så nu kan jag bara testa det på riktigt. Men jag har inga mats. Jag har helt glömt bort det här med farma och sånt. Ska man gå och farma lite överallt då? Är det det som är meningen? Är det back till att farma? Är det detta vi har signat upp för? Det var ju inga mats man fick. Här har vi en. Den är så nice. Jag tror att fire raten har nerfats lite eller.
Jag är död. Jag är död. M är död. Jag har två builds. Oh my god, jag har noll builds. Jag lever. Vad tar zonen? 2. Och så tar den på 24 då. Här slutar äventyret med MK. Jag är ledsen av att säga det. Men det är nog sant. Det är panik detta. Panik deluxe maximus. Jag har helt glömt bort det här med att farma sånt. Så det är därför inte jag har någon mats. Jag har inte haft mats på hela gamet. Alltså är det viktigt? Alltså behöver man tänka på det mycket nu att man måste farma? Är det nya metan? Det har ju varit så bekvämt att inte behöva farma nu ett par månader. Det här är mitt första game, eller mina första games med builds tillbaks. 9 pers kvar! Vad var det som sköt mot mig? Jag har inga builds nu. Och lite miss. Vad fan är det som skjuter då? Oh my god, jag har inga mats! Jag har inga mats. Okej, han är taggad med MK'n. Combat menar jag. Tror ni jag vinner detta då? Alltså. När det väl kommer tillbaka mats så spelar jag ju precis som att det vore noll builds mats. 60 mats, så är det. Nu kör vi, det är lugnt. We're chilling. Där var han. Oj, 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 3. Eller är det, vänta, blir det 3 eller mer? Hur många kills jag fått med combat? Hur många kills? Står det 3-2? Ja just det, första var ju med pickaxe. Så 3-2 till combat. Alltså hur lever jag detta? Det här ska ju inte hända. Kolla min inventory. Sjukaste inventory ever. Jag vinner jag detta så heter jag Babar. We're alive! Let's go! Kan vi få lite hype eller? Vi lever! The dream lives vidare. Taggad 20 med AR combat menar jag. Farma lite för jag har ju inte bank med mats typ som alla andra har. Så ja, min första shield. Det är väl inte så jäkla dåligt pinkat. Låt mig ta denna nu. Ah, oh, nice. Oh. Oh, det sitter ju en i busken. Jag är så död. Nu är det moving. Jag måste aima folk nu. Jag har ingen mats till att move. Nej! Funkar inte double hop movement. En mot en. Nej! Det där var så sjukt. Oh my god. Det där var ju riktigt sjukt game. Jaha. En MK7. Hur svår är den att hitta då? Här har vi en kill. No build. Men det är ingen poäng för att jag har inte vapnet. 2000 years later. Där har vi en MK7. Oh my god. Det tog ett helt game att hitta en MK7. Oh my god. Ett helt game. En helt game tog det. Där har vi en. Åh, han bara sprayar. Där har vi en poäng. En poäng till MK7. Hur mycket står det då? Jag har glömt. Är det någon som har hållit koll på räkningen? Är det någon som har hållit koll på vad det står? Står det 3-3 då? 3-3. Okej, nice. Det var jäkla synd att det tog ett helt game för att hitta den. Nu är det ju no build med för jag skulle se vilken som var bäst i no build-modet. Problemet är ju nu att jag har inga väggar men jag har spray. Ja, han sprayar ju mer än mig för fan. Uh-oh. Där har vi en till. 4-3. Han där sprayade i fasiken livet. Döm med dig nu då. Alltså vem sitter i en tank och campar? Nu behöver man inte gå runt med SMG länge. Nu när man har såna här spray-ARs. Eller hur? Oh my god. Oh my god! Åh, de bara sprayar! Nej! Alltså, kolla, de bara sprayar överallt, campers! Nu ska vi se här. Nu är det combat AR, no build. Där har vi en MK, det är fel vapen. Den ska jag dock lägga i tält. Och den var jäkla svår att hitta förra gamet. Där har vi den. Den skjuter inte lika snabbt som innan, jag tror inte det. Jag tror de har nerfat någonting med skott.
fire-raten. De har buffat rekylen så att den är lättare att sikta med, men att den skjuter sörligare. Jag tror det. För combat var verkligen så här innan. Alltså, världens jäkla spray-vapen. Oh, där har vi någon. Uh-oh. Panik. Den är så seg. Alltså, vem kör med boom sniper 2022? Han sitter alltså uppe i trädet. Kolla nu här, jag ska låtsas som jag inte vet var han är. Han är taggad. Woohoo! Där har vi en till kill. 5-5. 5-5. Eftersom jag taggade han med combat och arm. Ja, den här tar så lång tid att ladda om. Han är i TP. Min mus blir disconnectad. Jag råkar dra ut sladden. Där har vi en combat AR. Så jag då bara tar den här. Nu ska jag leka med tanken att jag gräver mig ut här bara. Så. Och så claimar vi den. Och så lägger vi in den där. Så är det till nästa game. Kan man inte lägga in dem här i tältet? Wow! De har patchat det. De vill inte att det ska bli samma som det blev med... Ni vet när jag testade MK. De vill inte att det ska bli samma. Fattar ni? Jag har taggat han. Oh my god. En poäng. Oh, det var nära. Där är han död. Där är han död. Så är jag. 7-5 till MK. Nice. Alltså, jag ska vara helt ärlig med er nu. Jag tycker nästan att MK:n är bättre. Jag trodde aldrig jag skulle säga detta. När jag fick höra att man skulle rösta mellan MK och Combat. Så sa jag så här. Rösta Combat. Jag måste tagga med min MK. Taggad med MK. Där är han död. Vad står det nu då? Står det 8-5 eller? Han är taggad, det är John Wick. Oj, oj, oj. Alltså, var tar han vägen, John? Fan. Ja, det går så snabbt. Vad står det? 4 kills. 9-5. Om jag redan... Oh my god, han är död. 10-5. Han är död. Det är inte samma person. Åh, han har 1 HP. Hur många kills till ska jag få i detta gamet? Där har vi en kill. 6. Det är 11-5. Där har vi inte kill. 7-5. Han är taggad. Jag är där. Fan. Ah, jag kommer att få igen. Ah, ja. Där har vi combat AR. Då är fighten igång. Oh my god. Achilles häl. Han har 1-2. Get down here! Wow! Han är taggad. Åh. Oh. Han kan nästan tro att jag har övat. Han har 1 HP! Han är död! Let's go! 12-7. Behöver man samla mats på detta game-modet? Det behöver man, ja. Han har 1 HP! En hit av... Nej! Jag blev ledsen! Nej, där har vi det. GGVP, vi har en vinnare. Vinnaren Combat ARVS MK7 är MK7. Så alla ni som ska rösta nu när denna videon kommer ut, rösta rätt. Och vad är då rätt? Hur summerar vi detta? Helt ärligt så tycker jag om båda typ lika mycket.
Men jag tror ändå jag kommer rösta på Combat AR. För att MK7 känns lite mer noobvänlig. Så att även om MK7 kanske är bättre, så känns det ändå bättre att ta in Combat AR. Så rösta Combat AR nu allihopa. Se ni på YouTube, tumma upp videon, subscriba, så ses vi. Peace out.